Elva, Sara beräknar värdet av uttrycket x minus 4 i parentes upphöjt till 2 plus 8x minus x upphöjt till 2 för några olika värden, olika x-värden. Och ser ni så här att resultatet är 16 i alla fall. Har hon räknat rätt? Ska vi titta? Ni kan väl sätta in 1,25 minus 4 upphöjt till 2 plus 8 multiplicerar med 1,25 minus 1,25 upphöjt till 2. Så. Och räkna den. Men det är lite svårare. Det bästa ni kan göra är att ni kan förenkla uttrycket. Som jag har x minus 4 i kvadrat. Parentes i kvadrat ni adderar med 8x minus x upphöjt till 2. Expanderar jag den här nu då så har jag x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med 4x adderar med 8x. Nej, förlåt. Jag har missat. Adderar med 16. Adderar med 8x minus x upphöjt till 2. Förenklar vi ännu mer. Den här är 0 och negativ 8x plus 16 plus 8x. Den här också är 0. Så har vi 16. Så oavsett x-värde, det spelar ingen roll. Då får man 16. Svaret är 16 hela tiden.